Mitt namn är Oskar Källner och jag har skrivit novellen Till tiden skiljer oss åt. Det finns något grundläggande paradoxalt med att vara människa. Vi lever, vi älskar, vi växer som varelser. Men en dag tar det slut. En dag så kommer vi alla att hamna i jorden. Det är ofrånkomligt, det är en del av vår natur. Men min novell handlar om en kvinna som vägrar att acceptera att hennes kärlek kan ta slut. Hon vill ge sig ut på en resa genom tid och rum för att rädda sin kärlek. Det här är en novell om artificiella intelligenser, om hela civilisationers uppgång och fall. Men det är också en berättelse om två personer, om deras kärlek, om deras förtvivlan och om det pris som de måste betala.